Finansinspektionen har beslutat sig för att inkludera Handelsbanken, SCB och Swedbank i undersökningarna kring Panamaläckan upp i Dagens Industri. Det var i söndags som den så kallade Panama-skandalen avslöjades där uppgifter om att bland annat Nordea hjälpt kunder med att sätta upp brevlådeföretag i Panama med hjälp av advokatfirman Mossack Fonesca. I dokumenten nämndes Nordea hela tiotusen gånger, men samtliga svenska storbanker finns registrerade. Swedbank har 764 träffar i dokumenten, Handelsbanken 576 träffar och SCB 47 träffar, skriver DI.